Varför börjar du hela tiden? För att jag vill vinna. Jävla bajs. Det var kul. Kan du dö? Du var kung förra gången också. Förlåt för kungen. Förlåt, det var dåligt. Sen kommer man höra de här roliga små skämten. Du är så kul. Åh gud, nej. Jag är så van med. Jag hann slå innan du tog. Ja, det gjorde hon. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Jag älskar, säger vi. Cecilia. Slickade mot kameran. Oj, nej. Boy. Boy. Vad är det då? Hej, det slog. Du, oj, mannen, du rörde burken. Kast jag bara. Aldrig där emot jag ringer till. Men nej. Men vad? Men nej. Men nej. Men nej. Nej hon. Och här så kaffe flor. Underbar syn. Ja, eller jag tog två. Jag kom två. Du tog